5 sekunder kvar, 4 kvar. Är det Parks som ska gå på genombrottet här då? Parks för en 2-poängare. Och han sätter dit den på bassen! Han sätter dit den på bassen, Trevin Parks! We'll be right back.
This is the future. Revolution. This is the future. Revolution. This is the future. Human error. Evolution. This is the future.